känner rösten så de spelar mig. Här med USA så de spelar mig. Köpte mig en autotuner och nu spelas jag på radion. Stoppen är det socka min kalling och knyt mig en lyckelig tofs på skallen. Stavar Zacharias med S när aldrig att jag gör det. Jag tycker det ser lite gay ut, har du hört? Bär stoppas i censuren bara för att jag är sugen på att säga. Ska vara kriminellt när man rappar, vi rappar. Ska vara pimp som pappa di pappa. Spelas jag inte för jag från Norrland. Ursäkta mena Bromma. Så då åker jag neråt för jag vill bli en Petre favorit som Bråding och Klädup. Ska vi börja snarta kox, kox, kox och gör musik som låter ox, ox, ox. Men herregud vad har vi gjort, gjort, gjort? För då får spelas på radio. Borde pitcha ner rösten så då spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Här med USA så då spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Spelar mig på radio. 808 så då spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Köpte mig en autotuner och nu spelas jag på radio. Har du fått ett neget plägg av Fannie Mae? Kallat för Sveriges svar på Kanye Gay. Men inte nöja mig, för den kan spela som Mugabe i Zimbabwe. Lite Lil Wayne blandat med Heidi Ho och Callaway. Kallar mig för Coltrane eller Coldplay. Min stil är som Marvin men inte lika gay. Alltid sitter på rotation, så man kanske borde flytta ner till huvudstad och skriva någon rad om att vara vampyr. Och hela världen är så underbar. Yes, yes, ja. Sydsvenska kallar mig för amerikan. Jag verkar särskilt rap eller amerikan. Tidigare mig inte låta som en amerikan. Borde pitcha ner rösten så då spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Här med USA så då spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Spelar mig på radio. På 808 så då spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Köpte mig en autotuner och nu spelas jag på radio. Jag måste sjunga vackra toner, men helst den behöver ingen autotoner. Vad gillar du för crazy moise? Bing bing baby, jag kan vara din crazy frog. På gramofonen, grannen i napoden, spelas överallt så du kan den där låten. Om du inte gillar den första gången, då får vi ta det om och om och om och om och om igen. Precis ungefär, om jag inte spelas inte bra för min karriär. Men om jag spelas blir jag säkert miljonär. Eller nä. Men både energy och ljus FM. Säg jag inte låter nog likt Kent. Men basenten spelas åter och har han inte ADHD så lär vi gärna få det. Man borde ringa Lasse Winnerbäck och hovet. Man borde ringa Lasse Winnerbäck och hovet. Man borde ringa Lasse Winnerbäck och hovet. Så det finns någon chans att de spelar den här låten, baby. Pitcha ner rösten så de spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Här med USA så de spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Spelar mig på radio. På 808 så de spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Köpte mig en autotuner och nu spelas jag på radio. Pitcha ner rösten så de spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Här med USA så de spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Spelar mig på radio. På 808 så de spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Spelar mig på radio. Köpte mig en autotuner och nu spelas jag på radio.